Alla människor som delar våra värderingar och synpunkter är naturligtvis välkomna att ställa upp på våra demonstrationer. Vad är grundvärderingarna? Grundvärderingen är nationellt ansvarstagande för vårt fosterland, som jag anser vara hotat idag på grund av de etablerade partiernas vanstyre. På vilket sätt är det hotat? Det är hotat dels genom att svenskarna håller på att bli främlingar i sitt eget land genom en alldeles för stor invandring och genom en anslutning till EU där vi ger upp vår svenska självständighet. Tycker du att de här vammarna som finns med här ikväll är bra att ha i era led? Ja, som jag säger, människor får komma och de ställer upp våra värderingar och har vårat synsätt. Då är de välkomna.